En god del av fångsten äter man förstås färsk, och jag kan försäkra att den smakar gott. Något saltas ner, men huvuddelen skeppas till försäljning i Torshavn. På de vida fjällhedarna strövar fåren. Det finns cirka 70 000 på öarna. Och det är ofta ett hårt arbete att driva de halvvilda fåren till follorna. Nu är det en lämplig dag för ullavtagning. De fåren som har infektion i magen och mask får medicin i form av kapslar nedpressade i matstrupen. Och lammen får flytande medicin. Ullen är mycket fin och går mest till de hemstickade kläderna, en del till spinnerier på öarna. Och det som exporteras, ja, det är det som kallas för islandströjor. På grund av det kyliga klimatet klipper man inte bort hela pälsen utan sparar mot kylan skyddande ulltofsar. Och de liknar nästan illa klippta puglar när de kommer ut. Men trots det, att de ser kufiska ut, så finner alltid lammet åter sin mor. Ullen har tvättats i en fjällbäck och hänger på tork. Och den lilla skolan väntar på barnen. Kommer av folket som kjölt hefur stått sær og man óforkomið sær og í sjónum eina ferð á hverjum ári og það 13. nótt släppa þær. Färöspråket är särpräglat, gränsande till isländskan och västnorska bygdemål. Ja, Sveinbjörn, kanske viktigare än skolan, i varje fall roligare, det är att lära sig gå i lina. För att kanske en gång som vuxna män kunna plocka ägg och fånga fåglar. Livet och arbetet på öarna, det är inte specialiserat eller enformigt. Den växlingsrika kampen för tillvaron kräver mångsidighet och skicklighet på många områden. Kvinnorna kommer från fjället där de mjölkat korna. Och nu kommer de för att ta farväl av sina söner, bröder och män som för en längre tid ska ut på fiskeri vid Grönland i den gamla Nordsjökutten.
synda. Och lei okkom icke i frälsningar, men fräls okkom fra det illa, ty att tutt är rike, valde och hejeren allar äver. Amen. På Skoe lilla kyrkogård ligger enligt sagan Sigmund Brestesson jordad, den viking som i slutet av 900-talet införde kristendomen på öarna. I början av juni sker den stora äggfångsten. Tusentals sillgrisslor, lombier, lägger sina ägg på de smala avsatserna i de branta bergen. Man kan komma åt dem genom att klättra upp nere från havet. Men idag går ju bränningen för hög. Då får man istället bära linorna upp till bergens krön för att fira fångstmän ner för stupen. Det är 2 tunga linor, 150 meter långa och 1,5 tum tjocka, som måste bäras upp till västsidan, och det kan ta 1,5 timme.